Är du intresserad av att plugga i Santa Barbara? Norr om Los Angeles ligger Kaliforniens pärla, kuststaden som har allt. Santa Barbara City College är ett av världens vackraste campus som ligger några få minuter från stranden och Stilla havet. Skolan är rankad som topp 1 community college flera år i rad och vi förstår varför. SPCC välkomnar internationella studenter över hela världen. Trots att skolan är stor med närmare 17 000 elever har SPCC en familjär känsla där alla är välkomna. Spott är en stor del av skolan. Hola Playa Stadium spelar det amerikanska fotbollslaget sina matcher. Även om du inte är sportintresserad kan vi garantera att du kommer besöka arenan ändå. Utsikten är nämligen helt otrolig. Att vara student här har sina fördelar. Skolan är mån om sina elever och anordnar ofta food shares där du får ta med dig matvaror hem. Helt gratis. Perfekt för studentbudgeten. På campus hittar du ett stort bibliotek, ett välutrustat gym, restauranger, bokhandel och en kafeteria på både West och East Campus. Kafeterian drivs helt av studenter och där finns det möjlighet för dig som vill jobba extra. Som student på SPCC kan du spendera dina raster och eftermiddagar på stranden. Utbudet på kurser är enormt och det finns något för alla här. Rikta in dig på ditt favoritämne och ta en associate degree eller ett certifikat. Eller blanda och prova på en rad olika kurser inom Blueberry's Study Abroad-program. På cykel tade det snabbt och smidigt mellan skolan, stadskärnan och stranden genom Santa Barbaras gator. Och självklart får du uppleva det amerikanska college-livet. Är SPCC något för dig? Vi på Blueberry finns här för att hjälpa dig att komma igång med din ansökan.